det här är nyheter från VK. Den italienska matmarknaden är just nu i Umeå och den som har vägarna förbi kanske får syn på de här. Italienska friterade risbollar fyllda med exempelvis ost och skinka. De har blivit trendiga i Italien och nu spås de bli nästa stora exporterade mattrend. Next is gonna be Europe, following the pasta and the pizza. I give it 5 more years, it's gonna be as popular as the previous recipes. Hade inte den 25-åriga föraren försökt smita från polisen hade dödsolyckan i Fredrika i november förra året aldrig inträffat. Men föraren åtalas inte för vållande. Eftersom det som satte stopp för biljakten, att båda bilarna åkte av vägen och hamnade i vattnet, klassas som 2 singelolyckor. Däremot åtalas 25-åringen nu för grov vårdslöshet i trafik och grovt rattfylleri. Värmen behöll greppet om länet under onsdagen. Vissa nöjde sig med att svalka sig med en kall dryck. Andra galningar hoppade i plurret. Uppvärmningen med Blossom Tainton blev en succé och därefter följde en härlig löparfest i strålande sol. Omkring 2000 kvinnor sprang på tisdagskvällen Vårhuset i Umeå. Kolla in peppen, kämpaglöden och den dramatiska slutspurten. Kanske fastnade också du på film. Längre inslag om det jag tagit upp i VK100 hittar du som vanligt på vk.se. Ha det bra, vi ses!